Ja, Elitloppsveckan är här äntligen och även om den inte är som den ska vara med mycket publik på plats så har vi ändå en härlig helg att se fram emot. Timon och Andreas från Travstugan med oss. Ja, om någon av er vill börja, vad är det bästa med Elitloppet? Oj, jag kan ju börja då. Men det bästa med Elitloppet är ju faktiskt hästarna. Det är klart det är kul med mycket publik och folk på Solvalla. Det är stämningen det tillför ju. Men att få se världens bästa hästar över den här distansen och hästar man är lite nyfiken på. Utländska hästar och hästar som inte har varit i Elitloppet tidigare. Det är en sån här grej som jag tycker är kittlande och det är det jag ser fram emot hela vintern och hösten. Andreas, vad är ditt bästa Elitloppsminne? Då tar vi oss nog tillbaka till, ska vi se, 2016 tror jag, 29 maj här. Nuncios revansch kan man väl kalla det, när han efter finalen 2015, när han på ett heroiskt sätt fick trava i tredje spår hela finalen. Ta revanschen året efter. Gick ju en av de snabbaste segertiderna någonsin där på 1.09,2. Det här loppet har ju gått otroligt varmt om nätterna hos mig för att hitta lite motivation. Hur ser veckorna ut för dig nu då? Eller hur ser den här veckan ut nu när du inte kan vara på plats kanske? Några har ju turen att få sitta i restaurangen möjligtvis, men hur ser en normal Elitloppsvecka ut när ni ändå kan vara på plats? Jag har ju faktiskt turen att få gå på Valla i år. Jag är ju starthäst och har ju ett bord där på kongressen. Så jag kommer att gå på Solvalla, men annars det är klart, det blir ju lite annorlunda ett sånt här år. Annars förra året var ju, om man tänker så var ju det riktigt trist alltså. Och det vart ju inte riktigt samma uppladdning som det ändå är i år för min del. Men nej, den här veckan det blir väldigt mycket snack om heaten och lottningen. Det började redan igår när listorna kom ut och man fick sätta sig ner och kika igenom dem. Det är liksom det är det som är Elitloppet också, att det är inte bara själva loppet, utan det börjar nästan redan 4-5 månader innan, att man börjar snacka upp loppen och vilka som kommer vara med och inte. Och sen när listorna kommer på en söndag, då är det fullt snack och det rings. Ja, riktigt kul och mycket att se fram emot. Hur ser din helg ut här, Andreas? Ja, men det är lite som Simon säger, det är extremt Borde arbete kongressen här. för dig också kanske? Ursäkta? Borde kongressen för dig också kanske? Nej, tyvärr inte. Jag får bygga min egen kongress här i vardagsrummet i år, vilket är otroligt tråkigt. Det är ett lopp man alltid ser fram emot, eller en vecka framför allt man alltid ser fram emot. Det är det största vi har här i Sverige. Och att ej få se det på plats, det är ju extremt tråkigt. Det är nästan en helig helg för mig. Så man får låsa in övriga i familjen och bänka sig framför soffan istället det här året. Nej, annars så börjar det som sagt som Simon sa där, flera månader innan man försöker bygga sitt eget Elitlopp lite med hästar man önskar och ser fram emot och så. Sen extremt kul när lottningen var igår och efter det så smattrar det lite i telefon också där med vad man tror och tycker och idéer och vem vinner och sådär. Det är otroligt kul. Det påverkar många, märker man. Om jag säger varen, vad säger ni då? Men egentligen så var ju Varenne lite före min tid. Jag är ju bara blott 23 år gammal. Men det är klart, man har ju sett videos på YouTube och man har varit med och man har hört talas om Varenne och faktiskt träffat honom nere i Italien här för några år sedan när jag var nere under lotterien. Det är väl kanske den bästa hästen någonsin. Jag vet inte, jag tycker det är så svårt att ranka det där, men de prestationer han gjorde i Elitloppet, det var. Och inte bara Elitlopp, alla lopp, även på The Meadowlands i USA, när han vann Natural Trot. Det är en fantastisk häst där. Har du sett den live, Andreas? Inte live tyvärr. Jag såg den ju, det var väl då åren där 01-02 när han drog både Elitloppet och Prix d'Amérique där. Det var ju en fantastisk häst, så är det helt klart. Men det är lite som sagt före min tid just där också. Det var ju 20 år sedan alltså var den vann sitt
sitt första elitlopp då tillsammans med sin tränare Juri Törja. Och vi har faktiskt haft äran att få en pratstund här med just Juri Törja. Och ja, vi kan njuta av den här intervjun här. Kul! Ja, det är en ära att ha med den här mannen med i vårat program och få höra lite om hans elitlopptankar. Välkommen Juri Törja! Tack så mycket! Tack! Elitloppsveckan har inletts. Det är ett spännande startfält att se fram emot med 16 hästar från olika länder. Men först och främst, minns du ditt första elitlopp? Ja, det är klart. Sådana stora elitloppet det brukar man alltid minnas. Min första elitloppet, det är ganska länge sedan. Det är 1900, jag tror det var 74 eller 75. Jag tror det 1975. Att det är några år tillbaka. 46 år. Minns du vilket sammanhang du var där i? Var du som hästskötare? Var du som publik? Nej. Jag var publik. Jag bodde då i den tiden när jag var 15 år gammal. Bodde jag i Finland och så vi tog sådana båten över. Och, ja, det var en del finländare redan då. Och, det var faktiskt en ny amerikansk-italiensk häst som vann som hette Timothy T det året. Och, ja. Då var det första gången på Solvalla för Finland, fast jag hade sett den på tv några gånger år innan. Men det var upplevelse och ja, så liksom man fick den kanske lite extra kick där. Och det har jag inte missat många gånger sedan efter det, att sista 46 år. Jag tror att jag har missat det två eller tre gånger bara. Ja, vad betyder det? Ja, det är klart, för mig som Skandinavien tror att det är det största löpet som man kan vinna, tycker jag personligt. Att det är. Även du har en bra häst och du har flera möjligheter än, men det är inte lätt att löpa och vinna, och lyckas man än så då vet man. Ja, man har gjort rätt i alla fall på. Du lyckades inte bara vinna en gång, du lyckades vinna två gånger och dessutom två år i rad, 2002 och 2001 då. Eller 2001-2002. Ja, visst att det är absolut. Att det är klart att man hade en bra häst. Och vi var med faktiskt tre år i rad. Första året han blev femma, men det, liksom, det var lite uppvärmning. Och det är klart att det var stort att vinna faktiskt. Att ja, det är någon som har vunnit. De förstår det kanske mycket mer än många andra människor. Att det är stort och speciellt att man stod där på upplopps på efteråt. Sen när man firar på seger, att då förstår man riktigt att hur stort det egentligen är. Mm, du hängde säkert med på tvn igår när det lottades då till elitloppsförsöken här. 16 hästar ska göra upp, och om vi kikar lite närmare på den italienska gästen då, Alessandro Gocciadoro, fick spår 1 med sin Rivid by SAS. Var de nöjda med det eller hade de velat ha ett annorlunda spår? Oftast är kanske inte alltid alla hästarna. En del hästarna säkert första spåret är bra, men han var inte absolut inte missnöjd. Att han är nära sargen och jag tror att han springer bäst. Han får lika på innerspår. Att det är klart att han kommer säkert försöka köra så fort från början och komma så bra läge som möjligt. Han känner inte slaget. Han är jättenöjd på hästen. Att det är klart att den hästen är en av favoriterna. Att det är ganska öppet. Det finns ingen direkta favorit det här året. Att det är väldigt spännande att se att, vad kommer det hända. Vem tror du kommer att vinna Elitloppet 2021? Ja, det är klart att det är svårt att säga. Men det är klart att Alessandros Vivid Weiss är en av favoriterna. Och Ecuride var min favoriterna ett tag i box. Jag får hålla kanske han ytterligare. Och ja, det kanske, ja, det är Cockstyle. Ja, det vet man inte om hur bra han de har fått honom. Och att han har inte startat så mycket på sistone. Men han var duktig på ett start förra par veckor sedan efter lång vila. Han fick en jättebra läge också. Att bevånar mig inte alls om han skulle lyckas där, för den är hästen i alla fall klara på två hit på samma dag. Det blir i alla fall en spännande helg, en spännande söndag, Juri. Tack så mycket för att du ville vara med oss och dela lite av din karriär här med Varen och även dina tankar om söndagens fält. Ja,
En trevlig intervju där med Juri Törje, en karismatisk finländare, numera ja, bosatt i Sverige då till större delen. En härlig profil ändå, får man väl säga. Verkligen, verkligen. Vi har ju två stycken elitloppsförsök att se fram emot till att börja med. Sen en final också givetvis, om vi börjar med försök ett då. Och där har vi just en italienare på tal om varen, Vivid Vaisas. Och rätt med Alessandro Gocciadoro. Är det en perfekt lottning för hans del? Jag kan väl börja där lite. Vi snackade lite med Simon här innan. Och min tidiga vinnare av elitloppet i år var faktiskt Gocciadoro och Vivid Vaisas. Men efter att ha sett den här lottningen igår och när han fick spår 1 så började man vackla lite. För det var ju samma spår han hade förra året. Och det resulterade i en galopp ganska omgående då. Felfri så absolut så finns det ju kapacitet i hästen och jag tycker att han ska komma till final i alla fall. Jag vill ha honom i final, att han löser försöksheatet. Men kanske inte vinnaren så här längre i alla fall. Nej, jag fortsätter. Spår 8 för Don Fanucci Zet. Örjan Kihlström brukar lösa det mesta. Simon, hur ser du på den spårlottningen för Don Fanucci Zet? Jag har varit väldigt oroad. Jag tycker att Don Fanucci har varit min favorit i elitloppet hela tiden. Bricka 8 är naturligtvis inte kul. Propulsion fick Bricka 8 förra året. Men som du säger så Örjan löser det mesta. Han vinner ju sällan försök. Nej, men precis. De brukar gå där bra till slut. De kan ju få tunga resor, men han måttar in dem ändå. Och jag tror att Örjan har stenkoll på hästen här. Jag vet att Daniel hästen var ju grym senast på Umåker. Men man kanske hade velat sett lite mer ändå. Slog Hail Mary där knappt. Hade rätt tunga bakbots. Daniel kommer ta av dem till försöket. Sen är jag ju lite, undrar lite vad som kommer hända i loppet här från start. Jag tror att Örjan måste ladda. Det är nästan enda chansen för att få en position i alla fall utvändigt om ledaren. Och vem som sitter i ledningen, det är jättesvårt. Men nej, jag tror att Örjan, om man inte, jag tror inte han kanske vinner det här försöket. Men jag tror att han absolut tar sig till final. Annars blir jag förvånad med tanke på hur bra rapporter jag har fått från Daniel. Som inte alls var orolig över spåren när jag pratade om honom sent igår kväll. Vem sitter i ledningen då efter 500 meter, Andreas? Moni Viking, säger jag. Jag säger Million Dollar Rhyme. Vågar han ladda med Million Dollar Rhyme? Nu är han lite... Nej, jag vet. Men det är ändå elitloppet och han har ju han kanske, jag tror att han måste testa ändå. Och Moni Viking är ju riktigt snabb och han kan kanske hålla ut honom. Han var ju grymt snabb där, Moni Viking, sist. Men... Nej, jag vet inte faktiskt. I så fall kanske han släpper Fredde det. Det är väldigt svårt, men jag tror att han absolut måste chansen att komma ner till plankan. Det tror jag. Fyra ska till final, Simon. Vilka är din finalfyra? Ja, det här är jättesvårt, men Vivi Vaisas kommer ju göra ett bra lopp oavsett om han går bra till slut. Jag tror Moni Viking, jag tycker det var mycket snack om distansen för honom. Man skulle egentligen gå ut och Harper Runovers, men fick en inbjudan av Anders Malmrot. Det är en riktigt bra häst och som han har sett ut när han vann speciellt nu sist i Örebro International, så absolut, jag tror att han är med i final. Aietos har vi inte ens pratat om. Har vi inte ens pratat om en häst som är riktigt kapabel. Men jag vet inte riktigt hur han kommer, han brukar fyra i riktigt bra spår. Jag vet inte, jag tror att han absolut är med i final, men vi får se lite hur Magnus kör här också och upplägget blir. Sen tror jag att Don Fanucci går vidare till final. Jag tycker Cyber Lane blir kul att se. Jag kommer också laddas säkert. Det kan faktiskt bli körning i loppet. Men bara fyra till final, Simon. Ja, då säger jag Vidvajsas, Moni Viking, Aitos Kronos och Don Fanucci Zet. Andreas, din fyra. Utan inbördes rank där så säger jag väl Vidvajsas, Moni Viking, Don Fanucci och så slänga till med Cyber Lane faktiskt. Oj då, hur ska Cyber Lane gå vidare till final? Han tar dem från dödens. Oj. Oj. Ja, det blir spännande. Försök ett i alla fall och vi kan ju bläddra vidare till försök två då. Det är ju alltid diskussion med vilket försök som är tuffast på förhand. Vilket försök är det i år?
Jag tycker definitivt att det första försöket det är mycket hårdare. Det går inte ens att jämföra, tycker jag. Jag tycker att egentligen Vivid Vice As är ju enligt Malmö toppsidad mot Verikronos i andra försöket. Men vi vet ju vem som har varit favorit länge, och nu fick han dåligt spår, men det visste man inte innan. Men jag tycker det första definitivt. Andreas? Ja, på rent så kan jag väl hålla med om. Jag tycker det andra är nästan mer svårlöst. Vilka fyra, om jag får välja en fyra där, så tycker jag extremt svårlöst. Det är jämnt. Ursäkta? Det är mer jämnt. Det är mer jämnt, ja. Otroligt jämnt. Det luktar körning hela vägen från flera händer där. Så jag ser nog mer fram emot andra försöken med tanke på att det är svårt att bena ut. Vem är det som sitter i ledning då i försök två här efter 500 meter? Jag tror att Ecuridé tror jag kan sitta i led. Jag tror att Ulf Olsson laddar och kan bli släppt. Vågar han ladda? Vad sa du? Vågar han ladda med tanke på det som skedde sist? Jag tror det. Det är som sagt, det är en gissningslek här. Men nej, jag håller nog faktiskt som en liten skräll att det finns några där bakom örat där. Att han trycker på Ulf och så får han överta. Simon då? Jag tycker det är jättesvårt, men absolut. Jag tror att det kan bli en körning här också. Heavy Sound har ju slipat till sin startsnabbhet. Jag tycker att han det tar sig mer och mer. Och Kenneth är väldigt på alltså inför elitloppet i år. Och håller han sig på benen, jag tror att han kommer testa. Och kommer han till ledningen så lär han väl köra där. Gick bra senast, hade huvan kvar. Och norsken. Jag tror att Clickbait kommer, han är ju som vi vet riktigt startsnabb och från bricka 7 måste Per Lennartsson hitta på något radikalt och han kanske är den som snuvar Heavy Sound på ledningen. Det låter sjukt, men ja, jag skulle inte bli förvånad. Ja, men just Clickbait, det var ju många som kanske var lite besvikna av att han blev inbjuden, men det är en otroligt rolig häst med tanke på att hans främsta spetsegenskap är just att springa fort från start. Ja, men absolut. Jag tycker att det är en bra inbjudan. Jag tycker att det var de här sista platserna. Clickbait har ju ändå slagit Don Fanucci som länge har varit förhandsfavoriter till att vinna elitloppet i debuten. Sen kan jag tycka att det är tråkigt att ta med en häst som har varit struken inför loppet. Men jag litar på att Tarzan och Anders Malmroth har haft ett bra snack. Och jag vet att Stefan inte skulle ta ut den häst om det inte var i ordning. Nej, absolut. Det är en jätteintressant häst. Sen tror jag att han får svårt att vinna i år, men han kommer gå bra. Men 500 meter kvar till mål då, Andreas, hur ser fältet ut då? Jag tror att Ecuridé sitter i tät. I ryggen har han Heavy Sound, Seismic Wave i dödens och Verikronos andra ut. Och sista 10 meterna? Så trycker sig Seismic Wave förbi och segrar. Före Ecuridé. Och vilka är de två andra som går till final där också? Då har vi ju i ryggen Heavy Sound som skrev till lite. Och så kommer Garrett Boko kanske längst ut. Så Verikronos missar alltså finalen från andra utvändigt? Ja, jag tror det. Jag tror han viker sig. Ja, det är hur svårlöst det är det. Så alla scenarion är välkomna. Simon, hur ser det ut här? Sista 500, vilka fyra är det som går till final? Som ni pratade eller var inne på innan här, så är det ju väldigt jämnt det här hitet. Men vi har glömt Gelati Katt som var riktigt bra senast. Och snabb ut? Ja, men helt okej, men jag tror inte att han tar ledningen, tror inte, utan att vara helt säker. Nej, men jag tror Gelati Katt. Jag tror Erik är van med bricka 8 i elitloppet. Det är inte första gången han får den uppgiften. Jag kan inte med siffrorna exakt i huvudet, men det känns som att han bara har fått på 8. Sen hörde jag hörde att de snackade om det tidigare här också, några vänner. Men jag tror att Verikronos ska vidare. Han är så pass bra och kunna klara den uppgiften. Ecuridé. Nej, jag är orolig för Ecuridé. Även om jag vet att han besitter en hel del kapacitet, så jag, nej,
Jag tror inte att han går vidare, utan jag tror Gillatte Katt, Very Kronos, Heavy Sound kanske i ryggen, men framförallt Kockstall som också var riktigt bra senast. Det är väl lite svårt från bricka ett, men att han har kapacitet, det vet vi. Och din finalvinnare Simon? Ja, men jag satt och skrev ut oddsen här. Det är som sagt ett riktigt öppet elitlopp och jag tycker att det är kul. Det har varit mycket snack om att det inte har varit den standarden vi är riktigt vana med. Men jag ser hellre ett öppet elitlopp där man inte riktigt vet hur loppen kommer att spelas ut och framförallt vem som kommer att vinna. Men jag tycker att Don Fanucci, jag tror att när jag pratar med Daniel så låter han så pass påställd. Jag har nästan aldrig hört honom vara så på en häst. Och då har han ändå haft mer propulsion och double exposure och heavy sound. Han har haft tre hästar i elitloppet senaste åren här. Så jag tror att Örjan löser det här och tar dem till slut. För att säga en häst som jag tror kommer gå bra och med rätt bra odds är Monde Viking och Björn Gopp. Jag tror att det kommer bli riktigt intressant att se honom. Och det är 12 gånger pengarna, det är också faktiskt ett roligt spel. Nu får man, jag ska meddela det eller säga det, att 7,25 är oddset just nu hos Nordic Bet på Don Fanucci. Ja, precis. Det är som så att man blickar lite mot sen här från förra årets elitloppet. Då var det ju Propulsion som man fick utbetalt på och han gav ju då 4,24 på. På ATG och på Nordicbet så gav han ju 5,25. Andreas, om du får titta på oddsen här på Nordicbet inför elitloppet, är det någonting som kittlar då? Det som kittlar mest är väl Money Vikings odds där till 12 gånger. Tycker jag är fantastiskt spelvärt odds. Och styrkan finns ju att klara två lopp utan problem på den kusen. Så där kommer jag nog kanske lägga några slantar på när jag fick se det oddset. Så du lägger slantarna på Monde Viking, men hjärtat säger? Vivid Vice, ja, så kanske fel att säga hjärtat, men det är min tidiga vinnare i alla fall. Så jag har ett litet led där sen innan, men Monde Viking blir ett sidoled. Ja, Monde Viking får vi passa där helt enkelt. Det blir en riktigt klassisk kommun där alla ska spela Monde Viking i känslan. Ja, men absolut. Ja, jag håller med. Men jag vet inte om det finns kommuner i elitloppet. Det är så pass öppet i år. Så jag tycker att det är flera jämspelade faktiskt. Men det är klart att han kommer gå bra med Monde Viking. Det tror jag. Men även där att Björn Goop då väljer att starta med Monde Viking i elitloppet istället för att köra Ecuré D som har varit uppsnackat under sista tiden. Det är faktiskt en viktig aspekt. Du vet ju själv hur många lopp Björn har kört genom åren och hur många elitlopp. Och jag tror att han definitivt har koll på vad han har rycker i det. Annars hade han aldrig gjort det här. Det är det som gör att jag bäsar lite eller att jag kanske inte riktigt tror på Ecuré D i år. Nej. Det är ju många, många härliga lopp den här helgen i alla fall. Och det som kittlar mest för mig kanske, det är inte om Montelite vid första anblick. Men det ska vi inte snacka om här. Vi ska snacka lite Harper Hanovers också som vi får plocka fram. Och ja, är det klart på hon unicorn här, Simon? Nej, det är det inte. Definitivt inte. Men det kommer bli spännande att se honom i år. Jag tycker att han har tagit riktigt många steg sedan han kom till Daniel. Jag är ofta ute och kör honom själv ute på gården. Och han går framåt hela tiden. Och han har faktiskt varit i Frankrike och några år. Och han var sliten när han kom. Och att han har kommit tillbaka till det här skicket, bara det gör mig glad. Och ha en starttest under en sån här dag. Framförallt i det här loppet som på pappret kanske är det värsta, om man ska vara helt ärlig. Så är det jättekul. Men han står 20 tillägg och alla vet att det är riktigt svårt att vinna därifrån. Och nu är det bara två hästar på volten och ja, det är väl värre, 8 hästar på 40. Så jag måste vara realistisk och tro att det blir svårt. Men man vet aldrig, det värre under har ju hänt och det ska bli riktigt kul att se Björn uppe i vagnen. Hästen har ju tränat som en demon här i veckan och gått framåt rejält kan jag säga med senaste loppet. Får vi se. Men det känns som en ganska jobbig volt att stå på. Det är ändå 5 hästar på start, det är 8 hästar på 40 meters tillägg. Man hittar inte liksom ledningen från 20 tillägg direkt och det är många hästar som kommer snabbt bakifrån också.
Ja, men precis, exakt. Och det går det fort där framme, så då kommer de här kanonerna rätt fort. Det är Who's Who och det är Jerry Mam som jag gillar. Och vi bara ser hästarna här. Vi tror ju och elitloppsaktuella dräkster. Så att det är en väldigt svår uppgift alltså. Men ja, vi får se. Björn kanske kör spårsnålt och hittar någon rygg där och hänger med. Sen får vi se då om Daniel sätter på ett norskt huvudlag. Så. Men jag måste vara realist. Jag tror inte att han vinner i här loppet. Men det ska ändå bli intressant. Men det är klart att det är tufft. Simon lämnar alltså klartecken på Bon Unicorn. Andreas, hur ser du... Nej då, hur ser du på ett upplag av Harper Hanovers? Det är en fantastisk upplaga. Som Simon säger, det är otroliga hästar och inte minst kanske Born Unicorn och en sån häst som till endast, vad ska man säga, det väljer ändå detta istället för att gå ut i en STL-final. Ja, lite så. Jag håller Who's Who som min vinnare i det här loppet och det är också en häst som kanske varit aktuell för Elitloppet ett tag. Och nu sa ju Pasiaiko att han siktar på Harpers istället. Och det kan nog inte, det behöver nog inte vara fel. Örjan i sådana här lopp är likadant där. Det går inte att räkna bort honom. Och han gillar ju de här långloppen. Så det är min tidiga vinnare i alla fall. Maestro Crow. Han verkar ju aldrig bli trött när han travar. Nej, så är det och som sagt, det går inte att räkna bort det. Det är som man säger, det är ett extremt öppet lopp. Lite vem som helst och spår ett kanske inte är fel för Maestro heller. Det kan nog bli spännande därifrån och han leder nog riktigt länge. Så... Den första volten, om jag får flika in, så tycker jag att det är liksom, jag vet inte om jag var med om det, men det är ju bara hästar med ettor på första volten och jag vet inte, bädda inte det för att det kan bli lite körning här. Jag tror faktiskt det. Och då tror jag att det är någon på bakervolten faktiskt som kommer som slutsegare. Och vem är det då, Simon? Jag gillar ju Jerry Mam. Alltså, det är en otroligt intressant häst som har gått mot riktigt bra hästar i Frankrike. Och Pierre Frécruz har ju varit och kört i Sverige tidigare. Han är van med det svenska systemet och kan akklimatisera sig snabbt. Jag tror att han har en riktigt bra chans, men det är klart Who's Who är med i leken. Velvet Gio måste få en snabb revansch här, men det är jättebra hästar. Dragster som vann guldförsöket här på Örebro över Sorbet. Det är många bra hästar, men jag säger Jerry Mam faktiskt. Jag testar där. Det är roligt att se det på Jerry Mam. 9 starter i år. Ingen seger, en andra plats, en tredje plats. Men han har ändå tjänat över 1,2 miljoner. Ja, men det säger en hel del om vilka hästar han har mött och sådär. Så nej, men absolut. Jag tror att det är en riktigt bra chans. Det ska bli kul att se det här loppet, verkligen. Och Andreas, är det Who's Who alltså som gäller? Ja, jag står fast för det. Jag tror att Örjan tuggar ner dem till slut. Han vet hur man ställer då, hur man kör i ordning i de här loppen. Så det, nej, men det, jag tror han fäller dem på styrka och speed. Och det kommer ju under... Ägaren måste spela sin egen häst också, så jag måste lägga en liten peng på Born Unicorn. Just det. Men i alla fall under helgen så kommer det även finnas här på NordicBet och dagens duo där våra traders väljer ut 2 hästar på lördag och 2 hästar på söndag med booster odds helt enkelt. En dubbel då som kan ge riktigt, riktigt bra betalt. Så man får hålla utkik här på NordicBets sida under slutet av veckan vilka hästar som ingår i den här boostade dubben då som dyker upp. På tal om det övriga lopp den här helgen, finns det någonting att bjuda på i spelväg, Andreas? Alltså vi har ju vad heter kallblodsloppet, Elitkampen har vi ju i V75-1 på söndagen där man kikar lite på vädret nu gjorde, för det har ju också stor betydelse här, och det ser ut att kunna bli lite tungt väder och då kan man inte räkna bort Björn Karlssons Tangenhopp som mycket väl kan utmana åt Herakles och Lome Brage. Det är ett fantastiskt kallblodslopp om man gillar det. Så den inledningen på söndagen ser jag fram emot faktiskt. Det brukar bli tillfredsställande. Och Simon, är det någonting som du har hittat? Jag sitter och tittar här och jag ska ta fram listan här, för det är ett lopp som jag verkligen ser fram emot att se, och det är ju 4-åringseliten alltså. Jag ska vi bara få upp listan här så vi får
Vi har ju en intressant amerikanska där som alltså hade för lite startpoäng för att gå ut mot de fyraåriga stona väl och få gå ut i den öppna klassen då. Det är ju Sister Sledge, fjolårets Hamiltonian-finalist, som väl hade slutat framskjuten där om den inte galopperat i sista sväng. Ja, men absolut, det är en jättefin häst som tränades av Ron Burke i USA. Daniel Redén köpte hästen på auktion faktiskt och tog hem och tränat i sanden i vinter. Och det låter ju riktigt bra på Sister Sledge. Jag pratade med Daniel när hon gjorde debuten där och vann i Gävle. Och pratade även med Örjan och... Jag vet när de två när de pratar och nämner de här orden som de gjorde om den hästen, då vet man att det är en bra häst. Jag följde upp Gävle seger med ytterligare en seger här på och gick som ett skollat troll till slut på Umeåker. Jag tror att Sister Sledge blir riktigt riktigt farlig i fyraåringseliten i år, men det är bra hästar med. Men, Jag vet inte, men jag måste ändå hålla Sister Sledge som min vinnare. Men jag vill säga att jag tror att Hell Patrol kommer ha en bra chans. Jag vet att Björn är jätteuppåt på den. Jag flög väl fram på Örebro. Jag spurtade bra på Örebro. Ja, jättebra efter galopp. Jättebra som barfota. Nu blir bike på. Det blir ju riktigt intressant. Det är en utmaning till Sister Sledge, men ja. Det är också ett öppet lopp, men jag måste säga att jag tror att Sister Sledge bara vinner. SOS. Ja. Spets och slut. Ja, men ja, det kan bli så faktiskt. Stor risk. För Hell Patrol tar väl inte sig förbi Sister Sledge? Nej, det tror jag inte. Inte utvändigt om Sister Sledge, det tror jag inte. Ja, jag måste säga så här att bara för att säga en sak med Sister Sledge, det positiva med henne är att hon är så flegmatisk. Alltså, du kan köra på henne från start, men du kan ta upp henne också. Hon är riktigt startsnabb och när du har en häst som du verkligen kan styra så här, det betyder mycket i de här loppen. Det är lätt att de blir lite heta annars och sticker iväg och det går för fort. Det kommer inte Sister Sledge bli, kan jag säga. Kanske en blivande elitloppsdeltagare där, rent av. Jag tror att Sister Sledge är med i elitloppen nästa år, det tror jag. Och kanske till och med vinner. Vi får hålla utkik på Nordic Pets införords här och redan från nästa vecka efter att Sister Sledge kanske haft uppvisning här i helgen då. Det blir spännande i alla fall. Det är många fantastiska lopp. Men återigen, ni får avsluta med att ge oss en påminnelse. Vem är Simon Hagens elitloppsvinnare? Dom Fanucci sett. Och Andreas Stenberg säger? Vivid Weissas. En härlig helg framför oss, en härlig vecka, givetvis mycket spekulationer. Tack för att ni var med oss, grabbar. Tack så mycket. Tack så mycket.